Demokratins, skolans och familjens historia. Demokratins historia. Under 1600 till 1800-talet hade kungen all makt. Riksdagen träffades bara en gång om året. 1809 började kungen och riksdagen bestämma tillsammans. I valet till riksdagen 1866 fick bara rika män rösta i Sverige. 1909 fick alla män över 24 år rösta om de hade betalat skatt och inte var beroende av fattigvården. Sedan 1884 hade det funnits förslag i riksdagen om kvinnlig rösträtt i Sverige, men förslagen hade röstats ner. 1919 kom beslutet om allmän rösträtt för alla som hade gjort värnplikten och var över 23 år. Du fick inte rösta om ditt företag hade gått i konkurs, om du satt i fängelse eller om du var omhändertagen av fattigvården. 1921 blev det första valet då kvinnor fick rösta i Sverige. 1951 beslöts det att alla i Sverige fick ha vilken religion de ville, eller ingen alls. 1975 sänktes åldern för att få rösta till 18 år. Kungen fick inte längre någon politisk makt. Tidigare var det 350 personer i riksdagen och om det var jämnt i omröstningar så lottade man. 1976 bestämdes det att det skulle vara 349 personer i riksdagen för att det skulle vara enklare att fatta beslut. Skolans historia. På 1000-talet var det bara män som fick gå i skolan. Skolorna var i kyrkor och i kloster. 1686 fick även fattiga gå i skolan i kyrkan. Rika hade då egna skolor. Från och med 1842 fick alla gå i skolan. Fattiga och rika gick i olika skolor. 1937 bestämdes det att alla skulle gå i skolan i 7 år. 1941 fick alla möjlighet att läsa engelska i skolan. 1962 bestämdes det att alla skulle gå i skolan i 9 år. Alla religioner skulle också studeras i skolan. 1992 blev det tillåtet för vårdnadshavare att välja vilken skola deras barn skulle gå i med hjälp av skolpengen. Skolpengen gick till den skola som valdes. 2018 blev även förskoleklassen obligatorisk och därmed måste alla barn gå i skolan i 10 år i Sverige. Familjens historia. På 1800-talet bodde alla tillsammans, barn, föräldrar och mor- och farföräldrar i en stor familj. 1864 blev det förbjudet att slå sin fru i Sverige.
1871 kom den första ekonomiska hjälpen till fattiga. På 1930-talet höjdes skatten för att Sverige skulle kunna ge pengar till fattiga, barn, kvinnor och gamla. 1913 införde regeringen den allmänna pensionen och blev då först i världen med att ha en pensionsförsäkring som gällde hela befolkningen. 1937 kom det första barnbidraget, men enbart för dem med låg inkomst. 1948 blev barnbidraget lika för alla och då betalades 260 kronor per barn. 1979 blev det förbjudet att slå barn. 1982 kom det första socialbidraget. Från 1987 är det inte tillåtet att diskriminera någon på grund av sexuell läggning i Sverige. Från 1995 är det tillåtet för homosexuella att registrera partnerskap. 2009 blev det tillåtet att gifta sig med en person av samma kön. På 2000-talet blev det vanligare att en familj inte bara kan vara en kärnfamilj med mamma, pappa och barn.